Första billackeringsverkstäder uppfördes i Huskvarna under 1920-talet av Hjalmar Danielius. Han var född i Västergötland och kom som tioåring med sina föräldrar till Huskvarna. Här fick han jobb på vapenfabriken. Men den som anställdes före 14 års ålder fick inte officiellt lov att arbeta på fabriken utan avlöningen kvitterades ut av hans far. Jalmar fick sin utbildning i cykellackeringen 1909 började han på sin fritid utföra lackeringsarbeten hemma och 1925 slutade Jalmar Danielius sin anställning på vapenfabriken för att helt i egen regi utföra olika lackeringsarbeten. Bland annat fick Jalmar förtroendet att lackera stadens fyra första bilar, bland dessa en bil som ägdes av direktör Tam. Dessa fyra bilar var för övrigt enda han lackerade med oljelackfärg. För samma år, 1925, introducerades den nya cellulosa-lacken som visade sig vara överlägsen oljelacken i frågan om glans och hållbarhet, även om många till en början var skeptiska. Jalmar Danielius var en av de första i landet som vågade använda den nya lacken och han nådde ganska snart nationell ryktbarhet. Kunderna kom långväga ifrån, bland annat från Stockholm. Det sista åren innan lackeringsverkstaden på Tegnergatan revs 1991 användes byggnaden som bilverkstad. Jalmar Danielius dog 1955.